Ja men hallå där Racing Lovers, välkomna ska ni vara till ytterligare ett avsnitt av Vinnarcirkeln här på Rekat och klart. Tyvärr inte på plats i studion, inte heller den här veckan. Jag befinner mig i USA och du är i Valbo då, Stefan. Ja, det stämmer. Du kanske har det lite trevligare än vad jag har det, krasslig som man är. Ja, hästaktioner och tävlingar här senare i veckan och över 25 grader så man ska inte klaga. Men vi kan ju blicka tillbaka lite i alla fall mot det som har varit. Det var rätt så fina tävlingar i Travsverige i helgen här med Åby-tävlingarna och SM och kval till Europa derbyt i lördags på Åby och sedan Kriterie Oaks-kval då i söndag. Som vi börjar här med Åby så var det ju Great Skills som vann stor SM och så High on Pepper då som vann stora SM. Ja, fina insatser från bägge två skulle jag säga och det var väl det som stack ut. En låg utdelning blev det till slut, det var ju inga större sensationer. Egentligen mer än kanske Joja Lissa som vann i Monté SM. Ja, men High on Pepper är ju intressant där och se vart de matchar den här nu. Om man väljer att köra på under vintern som man gjorde förra vintern eller om man väljer att ställa av man lite för att kanske ta sats då mot lite större lopp framåt våren här också. Det är en stark häst som, ja, det hade varit spännande att se en lite över kortare distanser också. Ja, jag tror att det hade varit spännande. Får vi se om de... Nu har jag ju fått lite snurr också på startsnabbheten på den hästen. Så att då får det ju en dimension till. Då är det inte bara styrkan det lever på. Även om det fortfarande är det stora liksom, plusset på High on Pepper som häst. I söndags då, ett par fina vinnare. Favoriten på förhand till kriteriet FaceTime Dream blir tvåa efter en rätt så tung resa. Höll väl godkänt och har en lite lurigare uppgift nu i finalen. Ja, jag fick ingen feeling. Jag trodde mycket på den innan men jag fick ingen riktig feeling efter uttagningen här. Och den behöver verkligen rycka upp sig även om jag tror att den kanske inte var helt toppad också. Nurmos brukar ju vara bra på sätta dem i form tills det väl gäller. Men ja, den behöver vara förbättrad och fick ju riktigt risigt utgångsläge med spår 7 i finalen. Så att det finns ju hästar som är lite hetare, det kan man ju lugnt säga. Och det blir ju spännande också i Oaks nu. Stornas avdelningen, den stora favoriten SKM Press, också förlorade och fick ett dåligt spår i finalen. Ja, jag är lite jävig där. Det är ju Valbo Gävle Act på nummer 2, Lovebird Journey. Så den, det är ju Nurmos. Den hade han dock satt i ordning direkt i kvalet. Ja, intressant då med finalen där under superlördagen på Solvalla 12 oktober. Det kommer ju till oss nästa lördag. Men först den här veckan så har vi ju V75 i Norrbotten och Boden. Och det här är ju en omgång vi aldrig haft innan. Att Boden då kör en V75 på hösten. Ja, men det här är nytt och det är en på förhand ganska öppen omgång, det måste man säga, men det är också väldigt, väldigt skiktade lopp. Om vi kastar oss igång med den första avdelningen så har vi ju en svensk bekanting då om man ser till västkusten. Som numera återfinns i Finland. Det är nummer 2 Bingo Pop som verkar ha tänt till lite här under sommaren och hösten. Ja, men den har gjort bra lopp när den har gått över i finsk regi och jag tycker att uppgiften här nu när den kommer tillbaks till Sverige igen, den ser ju ganska tilltalande ut måste jag säga, med Magnus har ljuset upp i sulken också då. Det är verkligen spännande. Ja. Sett till vad som har körts av tidigare starter här i Finland. Ja, och en fin form och en toppkusk på det. Ja, det ser ju minst sagt bra ut. Det gör det för Bingo Pop som vi har sett tidigare och mött betydligt värre hästar än det här när han var i Sverige förra sessionen. Det är ju voltstart som gäller här så startspåret kanske inte är det bästa utan istället kan det väl vara fördel där då för nummer 6 Feeling Fuel som har haft ett bra år och ja, där är det också en kuskförstärkning från tränare Roger Nilsson till Daniel Wejersten nu då så barfota igen då.
Ja, vi ska ju säga det. Tittar man på omgången här så är det ju Magnus A. Djuse, Daniel Wäjersten och Mats E. Djuse. Deras uppsittningar startar väl med chans i stort sett i varje avdelning. Så de är ju återigen nyckelkuskar. Och Wäjersten upp på den här, det är ju intressant, men ja, spetsfavorit, det får man väl säga att den är, men den har ju ändå haft lite svårt att avgöra här på slutet. Den har fått låna tunga lopp. Det är klart att den måste ha betydligt bättre chans om den kommer till ledningen. Den har ju fått gått utvändigt ledare nu i två av de tre senaste starterna och kämpat på bra utan att kunna vinna. Men kanske att Wäjersten upp är det som gör att han får extra snurr och att han kan hålla undan hela vägen. Men de här två, både 2 och 6, är väl de två som sticker ut i det här loppet. Kapacitetmässigt vill jag lyfta i alla fall nummer 9, Arn Silvio här, som inledde sin karriär nere i söder och nu återfinns i Norrland då, och är ju en ganska rejäl häst när han väl fungerar. Men det är ju lite si och så med den här jämnheten på annat. Han är bra en start och sen galopperar han eller är bara svag i sin insats. Så ja, vi får se här om Ulf Olsson då får hoppa upp den här gången, om han kan köra felfritt, för det blev ju galopp sist. Ja, men Uffe tror jag det är plus på den hästen. Som du säger, den är ju också en häst som är härdad mot lite bättre motstånd, men den har ju verkligen inte imponerat. Vunnit ett P21-lopp bara här uppe i, sen den gick upp i träning i norröver, så att den, garderar man så är den ju given. Det är det ju. Men den kanske måste visa lite mer, kanske inte har riktigt det som krävs just nu, men absolut ett garderingsstreck, ja. Men fördel 2 och 6 i alla fall i den första avdelningen, och vi sträcker ju ytterligare 3 hästar då där bakom. Det är då förutom då nummer 2 Bingo Pop, så är det även 4 Nibis Bumblebee, nummer 6 Feeling Fuel som vi var inne på, samt nummer 9 Arn Silvio och nummer 12 då Fantastic Odaiva, hemmahäst där med kusken och tränaren Frida Simonsson från spår 12. Ja, med lättad balans senast och den funkade jättebra. Hon var mycket nöjd och är väldigt optimistisk här. Jag tror att och Frida inte, hon är inte feg heller. Hon kan skicka fram och köra offensivt här. Hon har en häst i form i alla fall. Andra avdelningen är ett kallblodslopp och här har vi ett par bekantingar på V75 och ett rätt så jämnt lopp det här. Ja, det är i en första anblick så tycker man ju ändå att, jag menar, de som står på start står ju väldigt bra till. Det skiljer ju inte, som ni ser här i startlistan, det skiljer ju inte många kronor egentligen från starthästarna och de på tillägg. Så att det här kan det bli tufft för de som står 40 att runda ut i spåren. Ja, det är ju lite intressant här då, nummer 7, Sjölie-Mårten här. Inför senaste starten så hade han gjort då 19 starter och aldrig varit utanför prispallen, och då slutade han fyra istället som storfavorit i Örnsköldsvik. Min första tanke om det här loppet när jag ser på det, det är ju den här Guli Hector som har haft ett bra år, en bra utveckling och är stark och rejäl och trivs ju när han får springa med i den främre träffen för att kunna dra på i ett jämnt tempo. Ja, Frågan den om har man ju. kan komma förbi dem invändigt också. Ja, det är ju det. Den har ju aldrig startat med springspår, men den har ändå vunnit 4 av 5 från ledningen, så. Ja, där har vi nog min vinnare i loppet i alla fall, nummer 6, Guli Hector, om den kommer till ledningen. Men den tål ju även göra lite jobb utvändigt med. Sen gäller det ju att den travar hela vägen också. Det är mycket om och men här, men Ja, den är bra den. jag tycker det är mycket om och men på många hästar här i det här loppet. Men vi behöver väl gardera på lite för att känna oss helt trygga. Jag vurmar lite för en häst som, det är ju också mycket om och men som vi sa, det är en häst som bara 8% i segerprocent liksom, och ingen vinst på 7 starter i år, men det är en Tjomsland-häst och det är Ulf Olsson upp på ett kallblod och den har spår 1 och det är Sjöprinsen. Den satt fast med allt i rygg på Eldprinsen senast. Jag är inte främmande, den kanske inte kan öppna
superbra, men sen känns det inte, med tanke på vi vet att 6 är lite osäker och 7 också, har vi inte liksom helt full koll på att den kan bara skickas iväg. Så det är inte omöjligt att han lyckas hålla upp ledningen, Sjöprinsen. Nej. Sen har vi ju basisten där bredvid också från spår 2 som ju kan mycket när han är bra, men också ojämnt. Det är som sagt, det är ett par ojämna hästar i det här loppet. Ja, jag lyfter basisten på grund av att den är knappt spelad just nu, men jag tycker ändå att den har varit ute i ganska hårda gäng. Och jag gillar ju när man tittar på, ja, men, sånt här lopp, när det är så, känns väldigt ojämnt och så, men en häst som har vunnit 38% av sina starter, det tycker jag är en häst som ska räknas ganska tidigt i ett sånt här gäng, även om raden inte säger att det är någon segerstaplare för tillfället. Men 2 lopp i kroppen och kanske den kan smyga med i ryggar och sitta bra till på det inför upploppet. Vi har ju ett par hästar med också på 40 meters tillägg. Där vi har en stor outsider och 2 lite mer betrodda. Ja, den mest betrodda, det är ju Tangentore, och den har ju vunnit med Ove A. Lindqvist tidigare. Den var ju ute på Skellefteå i V86-omgången som de hade, och då vann den ju, var väl ganska knappt vad den slog Stålviktor, om jag inte minns fel, i det loppet. Och sen har den gjort 4 lopp i Norge på Harstad och i Bodø. Det säger väl kanske inte så himla mycket, men verkar trivas här. Det är många och runda, men den har en vass spurt av det man har sett. Så att, den, kan den sitta bra på det, så är den väl inte omöjlig att den faktiskt tar ner alla. Och Tangentoro har ju haft ett bra år också med sina 10 starter och 10 pallplaceringar varav 6 segrar. Så ja, det är en säker herre det här. En Ja. som har fått springa för havren i år, det är nummer 13, Tangensven, som är även han då norskfödd från samma uppfödare som Tangentore, men tränas ju i Finland. Han har gjort 29 starter i år. Ja, det är helt otroligt faktiskt att en häst som har startat så många gånger, och vi är Ja, vi har inte inne i ens startat oktober. oktober. Ja, nej, Det är men den här tycker jag man ska passa. Den här är ju bra när den är bra. Så, ja, det är en bra slogan där på Tangensven. När han är bra, ja, men då kan den faktiskt slå alla de här hästarna. Och den har varit ute i ganska hårda gäng. Står ganska bra inne i loppet också. Så också en häst som kan avsluta bra om den får rätt lopp. Och så är det ju Stålviktor där med då som 1-procentare den här gången som det ser ut. Eller en låg procent i alla fall. Ja, och den har gått i dödens 2 senaste och varit duktig. Den har 3 raka andra platser och är knappt sträckad överhuvudtaget här. Så jag tror, vi vet att Mats Jellerstedt brukar ställa i ordning när han tar ut sina hästar på Rikstoton. Och den var ju som du nämnde då tvåa bakom Tangentoro där under sommaren i Skellefteå. Men vi har ju ett gäng hästar här då som vi sträckar. Jag förordar i alla fall nummer 6, Gulihäktorn, om den håller sig på benen. Men vi har ju då nummer 1, Sjöprinsen, 2, Basisten, 6, Gulihäktorn, 7, Skörlimorten, 12, Stålviktor som outsidern i loppet, 13, Tangensen och 14, Tangentore. När vi då vänder blad till V75 3, klass 1, den näst lägsta klassen då i Svenska Travligan. Här är det väl återigen 2 hästar som liksom, eller 3 kanske om man är snäll, ja 4. Det är ett par fina hästar, men över 1640 meter, 2 Coinboy LA och nummer 5 Ready West som märker ut sig här. Ja, det gör de ju. Ready West har ju hårdheten och varit ute i V7 och gjort väldigt fina lopp från riktigt, riktigt usla lägen på sista tiden. Och en startsnabb häst som Mats kommer ladda med allt vad det går för att komma till ledningen. Och Hannas 3-åring Coinboy LA som har gjort toppen. Den är 8 vinster på 13 starter så här långt det här året. Startsnabb häst också som
Ja, men den höll ju jättebra i Breeders-försöket utvändigt om Phantom Express som nu är i final och en av favoriterna i kriteriet. Så det här måste vi ju, här måste vi ju hålla koll på. Den är ju streckad också därefter, men de två sticker ut som du säger. Ja, det är en riktigt fin treåring det där. 8 segrar och en tredjeplats då på 13 starter hittills i karriären. Men Ready West har ju också han härdats mot bra hästar. Och det har ju främst varit, ja men det har ju varit på Rikstoton då han har varit ute. Och Ja, hunnit upp precis. där. Och han var ju näst senast på Agmyren i Hudiksvall och så efter det senast på Färjestad och innan det så provade han ju derbykval nere på Jägersro där han slutade fyra. Så han har ju också fått härdats i tuffa sällskap. Ja, då Kanske det. har han härdats lite mer än Coinboy LA. Sett Ja, emot. det har den nog. Och den har ju också fått ett fint läge för en gångs skull då, eftersom den har fått gå ganska tunga resor tidigare eller gjort lite jobb. Så att det lär väl passa den hästen att äntligen få starta från spår 5, vinstspåret, då det gäller 1640 autostart. Ja, men den tar väl sig inte till ledningen här, eller? Nej, det är klart att Hanna vill nog köra i ledningen och har ju spetsat från spår 8, dock i kanske betydligt enklare gäng än det här. Men det är ju högst troligt att Ready West inte kommer förbi. Så det är ju favorit på spets på Coinboy LA. Men sen vet man inte hur Hanna tänker heller. Hon har ett Breeders semifinal att tänka på lite längre fram här under året. Så man vet Om en faktiskt inte. månad, 3, 4 veckor knappt. Ja, 4 veckor knappt. Så det kommer nog en bra start här för henne, men man vet ju inte heller hur hon tänker liksom än. Men det blir en härlig duell tror jag mellan 2 och 5. Men med tanke på att det kan bli lite körning så känner ju jag i alla fall att det kan öppna för några andra hästar också. Även om de här två är de bästa. En fin hemmahäst är nummer 4, Heineken Bishop som ja, men gjort ett bra i år. 9 starter, 4 segrar och cirka ett par pallplaceringar där bakom. Och när den här herren då väl sköter sig så är han bra. Men han har haft lite hyss för sig här och där och galopperat. Ja, men det har den ju haft och gjorde ju det också när den var ute senast i ett Breeders försök, så kom den ju ut till attack och såg ganska bra ut då, men då blev det galopp. Det var väl Erik Adelsson som körde. Men hästen ska väl räknas precis bakom 2 och 5, det ska den göra, och jag tycker att den är så pass, och har varit så pass bra, så att den ska definitivt sträckas. Ja, vi har ju 5 hästar med i den här avdelningen. Någon som har varit bra, det är ju Magnus Djuse igen då som kör den här. Det är Cleveland Broline. Ja, svårt utgångsläge igen för den hästen, men den är också härdad och varit ute i flera klass 2 försök tidigare. Också rätt så stark och det här är ju en startsnabb häst, så har den lite tur så kan den väl komma igenom eftersom det lär bli körning där framme, som vi sa, mellan 2, 3, 4 och 5 som vi vet är startsnabb, men framförallt 2 och 5. Ja, och så den finska gästen då också slinker ju med på vårat system nummer 3, Unsia. Han har ju vunnit närmare hälften av sina 42 starter. Han har 20 vinster på 42 starter den här 8-åringen. Och Ja. i år då endast gjort 4 starter. Men han kommer med 2 raka segrar, så formen är bra. Ja, det gör den. Så formen är riktigt bra för den här runs, ja. Så vi har 5 hästar då i den tredje avdelningen. Det är nummer 2, Coinboy LA, 3 Unsia, 4 Heineken Bishop och 5 Ready West samt nummer 10 då, Cleveland Broline. Och Cleveland Broline, ja, han tränas ju av Oskar Berglund och Oskar Berglund tränar våran spik i den fjärde avdelningen. Jackpot. Ja, här tyckte jag det lät väldigt uppåt på jackpot. Han har ju fina chanser, Oskar, den här gången. När han Han skickar. vinner ju däremot inte särskilt ofta på V75 i känslan man får, Oskar Berglund. När han väl Han gör ju kommer. inte det.
Han gör ju inte det, men den här är det någon gång han ska vinna så känns det som att det är den här omgången uppe på Boden när det kanske inte är top-notch hästar som är på plats. Han kommer i alla fall med hästar som har väldigt fin form, och av det jag hör och läser om jackpot så den är ute på en bra distans för hästen. Där är ju 2640 volt start då över 3 volter. Jag tycker den står bra inne och den trivs med Mats i sulkyn. Helstängt huvudlaget plus också. Jag tror att den kan öppna rätt bra, och jag har min analys klar i alla fall, och det är att den kommer köras till tidigt så fort som möjligt för att försöka ta över spets från nummer 2 Hurricane Godiva. De hästarna som startade utifrån där, nummer 6 Galantima, nummer 8 Perkins kommer ju bli rätt så hårt på, tror jag. Men Galantima är ju en annan hemmahäst då, från Roger Nilsson stall. Ja, en fin häst som alltid brukar gå bra till slut och vara med i striden. Och med Magnus och Ljus upp för första gången så är det ju klart bra på den hästen också. Roger verkar nöjd med den, men jag tror inte att den är bättre än jackpot. Däremot så blir ju nummer 8 Perkins kanske lite mer betrodd. Men det här är ju en häst som hade otroligt fin utveckling förra året. Ja, ja precis. Så den här kom ju ut nyligen och gjorde årsdebut. Och fick ändå en bra genomkörare där och behövde loppet. Men nu är det lite tidigt. Här får man avvakta lite och se närmare spelstopp vad som sägs om Perkins. Den har i alla fall haft lite problem med voltstart, så där bäsar de lite grann att det kanske inte är helt optimalt där med ett femte spår, och sen att den kanske också behöver ett lopp till i kroppen. På grundkapacitet så är ju Perkins tid i alla fall i det här loppet, men det är väl lite det som är tanken när vi väljer jackpot som spik, att Perkins inte riktigt är på topp än. Nej. Och det är väl Perkins som är värst emot, känner vi, va? Ja, det skulle jag säga. Ja. Sen har vi hemmahästen då, som man får nämna också, nummer 14 Humble Stance då, som var väldigt fin vid segern senast. Det är ju stark och rejäl, och om det kan bli lite körning där framme så ökar ju möjligheterna för den. Men vi tror och hoppas att jackpot tidigt sitter i front här, och sen ska de andra vara bra för att slå honom. Ja, det är vad vi tror. Så vi hamrar in en V75-seger åt Oskar Berglund, och så tar vi fram en ny spik och hammare och hamrar in ytterligare en V75-seger för Oskar Berglund. Vi tror ju att det blir proppen nu den här helgen föran på Rikstoppen. Ja, det skulle ju vara bra för vårt system om det verkligen blev så. Så det här är ju hästar som man har matchat rätt tufft i Rikstotton under senaste månaderna, och är det någon häst som är värd en seger så är det väl nummer 3 Beacon Kronos här i det här loppet. Och när den dessutom... Han ser ju på Berglund att han har fått han tillbaka i sådant skick, och han ser ju liksom ändå rätt så lugn ut av sig också, Beacon Kronos. Ja. Det skiljer han har gjort innan då. Ja. Det här är väl kanske lite då... Den är ganska bra och snabb ut, det är den. Frågan är om den kan hålla Missai utanför sig. Jag räknar ju med det, om man tänker på att vi spikar den. För jag tror att det är från ledningen den vinner. Sitter Missai i ledningen då blir det nog tuffare att ta ner den. Men så förhoppningen här är ju att Ljuse håller ut Missai, och första helstängt på Beacon Kronos, det är väl något som tilltalar oss. Den kan nog springa, ja, den kan komma springa väldigt fort om banan är bra på borden på lördag. Ja, så alltså vi tror väldigt mycket på Beacon Kronos till en den blir ju troligtvis inte favorit heller, för det tror jag att Missai kommer bli till slut. Så det är ju också desto mer intressant för vår del.
Nej, vi tvekar inte riktigt här, utan vi hoppas på spets och slut då, på nummer 3, Beacon Kronos, tillsammans med kusken Magnus Ajuste och ytterligare en spik då från Oskar Berglunds stall. Men känslan är att Beacon Kronos ändå kan vinna från andra positioner också. Och det kan den göra. Det kan den. Absolut. Ja, Värst emot i alla fall då är väl 5, Missai. det skulle jag säga. Combat Fighter gör sin andra start i ny regi. Vi vet att den har varit duktig i de här gängen tidigare, men kanske lite svårbedömd nu och ett svårt läge. Men Missai måste vara den första utmanaren. Combat Fighter hade ju en otrolig vinter och start på det här året, så lite överraskande ändå kanske att han såldes. Vi har den femte avdelningen där alltså, den andra spiken i omgången för våran del på nummer 3, Beacon Kronos. Så då har vi lite streck kvar att fördela ut och vi gör det i den sjätte avdelningen som är ett storlopp då, utspridda på 2 stycken volter med 15 startande hästar. Och första anblicken här på den här startlistan, det är ju att Oskar Berglund har en riktigt fin häst återigen med i nummer 9, Sunshine's Amazing. Men den häst jag gillar är nummer 3, You Name It. Som var fin vid seger senast ifrån ledningen. Och ja, hon är väldigt svårpasserad i den positionen. Ja, hon trivs ju klart bäst i spets, är ju lite stänkrädd av sig och så. Så här finns det väl inget annat för Ove att göra än att ladda och satsa framåt för att försöka ta ledningen och hålla den hela vägen in i mål förhoppningsvis då för hästen och ägarens skull. Så att You Name It är ju definitivt tidig och det är inte en av de mest betrodda heller i Nej, loppet. inte just nu i alla fall. En annan som vill till ledningen, det är ju den tidigare Halmstad-hästen då hos Vimpal som har kommit upp till Norrbotten nu i nummer 6, Slave to Queen Karl. Och hon har ju funnit form här. Även om det varit ett rätt så billiga sällskap stundtals kanske. Ja, det har den väl varit, men fin form på hästen som du säger och ett bra läge. Bra intryck senast också. Den har vunnit samtliga sina starter har den tagit från ledningen. Så det är väl precis samma sak här som gäller. Nu är det Hanna Olofsson som kör och det blir väl en kamp mellan Hanna och Ove, vem som kommer först till plankan. Och den som sitter där, den har ju en ganska bra segerchans även. För det här loppet är ju väldigt, väldigt skiktat. Även om det är en diamantstorlopp så har vi ju skrälläge, men det är ändå ett ganska skiktat lopp, det är det ju. Ja, en segervan häst på 20 meters tillägg är ju nummer 10, Soccerbox. Exakt, och den måste vi sträcka och ta med. Och det är ju mycket på grund av det. Den har ju vunnit. Jag menar, den vinner över 30% av sina starter. Har ju pausat lite och behöver loppet och kanske körs lite snällt. Men jag tror inte det spelar så stor roll. Hästen är ju van betydligt hårdare motstånd. Så man kan inte räkna bort den hästen bara för att tränaren säger så i förhandsintervjuerna. Och det är ju stallkamraten då till You Name It här som står 20 meter framför. Ove A. Lindqvist väljer ju You Name It att köra den framför Sockerbox då. Men det är en fin häst, Sockerbox i alla fall. Ulf Ohlsson som kör är ju, ja, har ju vunnit med henne innan. Ja, det har han gjort. Apropå You Name It, det var väl Ove A. Lindqvist segerhäst när han tog, var det seger 3000 eller vad var det? Seger Ganska 3000, nyligen. Ove Ander. Lindqvist, en gentleman i den här sporten med många år på nacken. Vad har man mer för feeling där bakom? Det är ett par hemmahästar också som startar där 20 meter bakom i 13 Juno Beach, 14 Priscilla Håleryd och 15 Ice Girl Ella. Ja, Priscilla Håleryd blir ju väldigt hårt betrodd. Det är ju på att den har väldigt fin form och sett fin ut på senaste tiden. Fick ju ett smörlopp i rygg på Edsinett när de var ute på V86 på Skellefteå.
och växlade ner den till slut. Den är också väldigt startsnabb häst, så den trots tillägg och även om det är femte spår så tror jag den sitter väldigt bra till på det. Men jag menar, hästen vinner ju ändå inte ihjäl sig Nej. kan man säga. Så därför så chasar jag den med tanke på vad man ser på streckprocenten just i dagsläget. Juno Beach har ju härats en hel del också tidigare år på V75 och kanske är lite på gång här nu då efter ett par raka andra platser på slutet. Och det är väldigt låg procent på den. Ja, det här är och så första Mika Fors upp på hästen också. Det tror jag faktiskt är ett riktigt plus på den hästen som har tjänat fina pengar genom åren och har en bra kapacitet. Så nej, men det är helt rätt. Den ligger ju i paritet med Sockerbox nu på sträckan är strax under 4% och det är ju väldigt lågt på en sån häst. Så Även om får vi. den inte vunnit i år än så länge, så ska sägas. Men lite på gång i alla fall, Juno Beach där, nummer 13. Sanchez Amazing är ju riktigt, riktigt bra när hon får för sig att sköta sig hela vägen, men det är lite si och så med det. Ja. Jag tror att hästen, en till som du sa, Oskar Berglund, jag tror att hästen Ett trick. ändå, jag tror att den kan stå sig rätt bra i det här gänget ändå faktiskt. Det Ja, gör det den gör nog. Det gör hon. Men det gäller att hon travar också hela vägen. Och Mathiuse har ju lyckats med henne innan, så han känner henne ju väl där. Och kanske en fördel att få starta lite bakom hästar också från start där, för att hon ska kunna hålla sig lite lugn också. Och hon ska med, definitivt. Och så har vi ju finska gästen här då, nummer 2, I am a queen. 5%, men ofta med långt framme i loppen. Ja, man vet ju kanske inte så mycket om den, men den har varit bra på slutet efter fina avslutningar och ett garderingsstreck när vi väl börjar gardera det här loppet. Så vi har ju 8 hästar där i den sjätte avdelningen som vi landar i. Det är nummer 2, I am a queen, 3, you name it, 6, slave to queen, Cal, 9, Sandsjöns amazing, 10, Soccerbox, 13, Juno Beach, 14, Priscilla Håleryd och så storskrällen då, nummer 15, Ice Girl Ella, där det är barfota runt om igen då som man återgår till. Jag säger så här, spela aldrig V75 utan Ice Girl LA när det är på Boden. Nej, den har skrällt innan och ja, hemmahäst som sagt där. Ja, 8 hästar då i den sjätte avdelningen. I den sjunde avdelningen är det bronsdivisionen. Och då är det Daniel Wäjersten som kommer med ett par fina hästar. Men det här är ju inte det här bästa loppet på kupongen. Jo, det är det ju. Det tycker Bortsett. jag. Det är fin klass på den här bronsdivisionen. Ja, 2 Kilgore ser väl ut att bli ett så klar favorit. Han var ju faktiskt ute till försäljning här på en auktion nyss under september månad, men ropade tillbaka då för en ganska bra summa. Och han har ju, det var ju den här hästen som var segerlös så länge sedan han kom från USA. Han har aldrig vunnit lopp när han kom till Sverige inför 2023 och så dröjde det liksom då fram till i våras innan han tog karriärens första seger. Men sen har det ju liksom rullat på. Han har ju varit med långt fram i många lopp och tagit 3 segrar på 12 starter i år. Ja, och gjort det bra och fint läge och en mycket startsnabb häst. Så det är väl berättigad favorit skulle jag säga på nummer 2 Kilgore som ju är den troliga ledaren i loppet. Och han har ju matchats i tuffa gäng då, främst på V75 och var ju fin vid segern senast också på Solvalla mot rätt så skapliga hästar. Så formen ser ju ut att sitta där nu då när man provar V75 igen och utgångsläget här inne, innebär det att han kommer till ledningen? Ja, men jag räknar med det att den är den som är startsnabbast. Tror du Wäjersten kan släppa? Han är ju liksom så, han är lite upp och ner, men ibland går han bra i ledning, ibland Ja. inte.
att om Saxton som är nedstruken ett spår, om han laddas iväg och kommer fram utvändigt efter 300 meter, är vi säkra på att Vejersin svarar upp ledningen då? Nej, det kan vi väl inte vara helt. Saxton har ju en väldigt fin acceleration efter en bit, så håller sig den. Nu har den två galopper i rad den, när den var ute där på i derbyfinalen. Då satt den ju sist i fältet, och när den väl skulle, ja, jag vet inte vad Santos skulle göra, om man skulle backa sig loss eller någonting, men då blev den såg ut som en omotiverad galopp där, och senast så gick det ju väldigt, väldigt snabbt, och då var det ju nära väl att han tog ledningen, hade, i det loppet som Bix Tobi vann till slut, när han, ja men, följde över i galopp. Så egentligen så tror jag inte att vi ska behöva räkna med att det är en galopplysten häst där 16, utan jag tror att Per Linderoth får iväg han. Som du säger, den kan mycket väl ta sig hela vägen fram till ledningen, och oavsett så tror jag att det är ganska låst med de här två hästarna, Kilgore och 16 från stall Wäjersten. Och väldigt just nu då när vi spelar in där under torsdag eftermiddag, väldigt stor skillnad procentuellt också, 9% bara på 16. Ja, det är ju förvånansvärt, en häst som brukar vara ganska mycket mer betrodd. Stod i 4 gånger när den var ute i derbykval som McKayen vann, och var ju 16 fin tvåa där. Har ju mött, ja, nej, men det här är ju en häst som brukar vara, den vann ju dessutom på Färjestad ska man säga, när hon slog Comic Lape, när då stod den i 8 gånger, då stod ju Kilgore i 7 gånger den gången. Ja, det ser upplagt ut för Wäjersten i den här sista avdelningen i alla fall. Den som är värst emot där bakom är väl nummer 1, Konrads Palle då, som varit väldigt bra i regi Sandra Eriksson sen han kom till Sverige igen. Ja, den har ju ett fint läge, kan kanske inte hålla upp spets även om det, hästen är startsnabb, men får ju ett fint lopp på innerspåret där och bör väl kunna vara med på linjen, en fin plats möjlighet. Framförallt när en annan finess som Jamie Ceeso har fått ett riktigt uselt utgångsläge med spår 8, men häst som håller formen. Men de två tycker jag är de hästarna som kommer nästa bakom. Så vi avrundar då den sista avdelningen med ett lås då på 2 Wäjersten hästar, nummer 2 Kilgore och nummer 7 Saxton. Och det innebär ju att vi har ett system här då, ett andelsspel som vi kommer lägga ut här till försäljning på Sutt och Salts ATG tillsammans sida. Sutt och Salt i Kungälv är det ju som gäller. Där man kommer kunna köpa andelar i det här systemet då. Ja, proppen nu för Berglund, så sitter vi bra på det, Stefan, i känslan. Ja, det hoppas jag. Jag ska också nämna att man kan också klicka in sig via rekatochklart.coms hemsida via andelsspel. Där går det också att hitta våra andelsspel för vinnarcirkeln. Och där finns ju både ditt egna, Stefan, också, och mitt egna. Ja, vi hoppas på utdelning när V75 då rullar vidare till Norrbotten. Och sen har vi en fin lördag framför oss också då på Solvalla kommande helg. Så vi kämpar ju på helt enkelt här med vinnarcirkeln och återkommer då till nästa helg igen. Ja, det gör vi. Då får vi se var vi befinner oss. Ja, men då är vi förhoppningsvis i studion i alla fall. Vi får även säga det att det finns ju gratis tips på rekatochklart.com till V64, V86, V75 och dagens dubbel. Till och med fredag lunch V65 finns ju lite senare på torsdagskvällen för er som är intresserade av det. Men tack för idag, Stefan. Ja, tack själv. Ha det så fint fortsatt i USA, Kristoffer. Ja, tack så mycket. Och för er som har tittat då, på återhörande igen nästa vecka, då är det Solvalla som gäller.